Hej allihopa. Som ni ser i titeln så står det timbarnet Ian Strachan. Jag kan inte säga hans efternamn riktigt, men jag tror att man säger Strachan eller Strachan. Jag är inte säker. Och all information som jag kunde hitta om honom, författaren, står här nedan i infoboxen som vanligt. Och som ni också inser så är detta allra sista videon i den här bokserien av oktober månad. Och jag har lämnat den bästa av, i alla fall min åsikt så är den bästa berättelsen i boken. Ni andra kanske inte håller med, men så vi har olika åsikter, men jag hoppas att ni har tyckt om hittills vad jag har kommit in på i ämnen för oktober månad. Jag hoppas att ni kommer att följa med mig ännu mer efter detta liksom. För jag tror inte att jag slutar med YouTube här och nu efter dessa grejerna. Oh no! I have lot more to say. A lot more subjects. Mycket mer ämnen att ta upp och mycket mer saker att bringa upp liksom till ytan så kallat. Men det är inte det det handlar om i den här videon. Utan det här handlar om timbarnet, The Chime Child, av Ian Strachan. Och vad han menar, det får man ju veta senare i berättelsen. Det är hon i berättelsen, Christy heter hon, som hon, det handlar om. Hon ska fylla 13 den 25 december. Hon är ett timbarn. Vilket menas hon att hon är född någonstans mellan 3, 6, 9 och 12. Och hon är född 12-slaget natten mot den 25 december. Vilket gör att hon är timbarn. Och den här mannen som hon träffar i järnhandeln efter hon och hennes pappa går ner i byn. Där den här prästgården som de ska bo i över jul. Hon träffar den här gamla mannen i järnhandeln som berättar om just det här uttrycket, det timbarnet. Och som jag sa innan så är man ju född klockan 3, klockan 6, klockan 9, klockan 12 på dagen eller natten. Så är man ett så kallat timbarn. Och vad han menar med det är att man har någon extra krafter, magiska krafter. Vare sig det är empatiska krafter, om det är att se andar eller vad fasiken som helst. Det är någonting sånt, tycker han i alla fall. Och hon är väldigt skeptisk, men också väldigt så, är detta verkligen sanning? Och sen så när hon och hennes pappa kommer hem med alla saker som de skulle ha, så går hon ju tillbaka och gör sina saker. Och hon går runt och tittar i huset nu när det är ljust ut fortfarande. Och tänker att jag kan gå en runda och se mig för och se om jag hittar någonting speciellt. Som den här mannen också nämnde om en tjej på 1600-talet hade blivit inmurad i det här huset som det var innan detta liksom. Och som tur nog så hittar hon en liten tidningsartikel om prästgården. Och det är det jag vill faktiskt läsa för er. För att ni ska inse vad hon hittar. Så här kommer det. Den gamla prästgården. Den nuvarande viktorianska byggnaden uppfördes på platsen för mycket äldre stenbyggnad som förmodas byggt på 1200-talet. Vitpepliga människor hävdar att spökar i den gamla prästgården. 13-åriga Rachel Som, vars föräldrar omkom i en olycka, bodde i det ursprungliga huset under inbördeskriget. Det tillhörde Rachels farbror, Ezra Dexter, som liksom de flesta i området var puritan. Ezra Dexter hade uttalade politiska ambitioner och för att kunna främja dessa ville han roffa åt sig Rachels arv. Det hon fick av sina föräldrar då. Rachel hade olyckligtvis blivit djupt förälskad i en kulturspojke, Benedict Salinger. Något som skulle sättas käppar i hjulet för hennes farbors planer om det blev känt.
Han förbjöd därför Rachel att träffa Benedikt, men hon gav sig inte. Strax före jul 1643 försvann Rachel och det ryktades att Ezra hade mördat in sin stackars brorsdotter levandes någonstans i huset och lämnat där för att dö. Men Ezra planer gick i stöpet när han inte kunde hitta det testamentet han hade tvingat flickan att skriva och som gjorde honom till hennes arvinge. Han inledde ett desperat sökande efter dokumentet som inte upphörde förrän han hade rivit ner hela huset med undantag av den liten del. Den del där Rachels kvarlevor påstås ligga. Ezra Dexter, som enligt många var besatt av djävulen, slutade sina dagar på ett mentalsjukhus, fortfarande besatt av ondska och ett brinnande begär av makt och pengar. I åratal innan den nuvarande byggnaden uppfördes låg huset i ruiner. Det kallades för gamla prästgården eftersom den nya kyrkoherden upplevde huset som oroande och därför bodde där bara en kort tag. Ännu en prästgård byggdes därför närmare byn. Och det är så det liksom uppdagas också efter detta liksom, för att Christy söker innerligt efter den här flickan själv, omedvetande först. Men det är någon natt innan hennes födelsedag så får hon syn på Rachel för första gången. Och av Rachel så får hon veta vad som egentligen hände bakom stängda dörrar. Vad som egentligen fick Ezra att bli så galen. Och pengagalen och maktgalen och besatt av djävulen som de kallade för också. Varför han slutade på mentalsjukhus i slutändan och massa sånt. Men det är liksom andra lite så lösningar och andra clues till varför hon vill veta mer. Och det är dofter framförallt. Konstiga dofter i huset så som när hon kom dit för första gången. Det luktade precis som att någon hade dött i huset. Och hennes föräldrar var ju vidskepliga och skeptiska. Eller skeptiska rättare sagt. Hennes pappa var bonde och hennes mamma jobbade med någonting annat. Så att de var ju väldigt skeptiska mot det här att spöken finns. Och det var ju hon själv också. Tills hon då fick se Rachel för sina egna ögon. Och uppleva det hon har varit med om. Och det som också händer, det är mistel. Mistel dyker upp av konstig anledning dagen innan julafton i huset. Och hennes mamma tror, alltså Christys mamma tror att det är Christy som har bringat in det från ut, där utifrån liksom. Men så är det inte, det är Rachel som visar hur egentligen det hände. Så att hon får uppleva det som händer henne i slutändan. Hon får uppleva att bli strypt av den här farbrorn i sina drömmar. Hon får uppleva Rachels rädsla och massa olika grejer. Och det slutar med väldigt lyckligtvis att hon tar sig ur den här drömmen. Men misten finns kvar. Hon hade trott att hon hade drömt det här om misten. Att misten hade hittats i huset och blivit anklagad för att vara den som har tagit in det och massa sådana grejer. Men efter den gången så slutade helt och hållet att spöka. För att Christy hade varit modig att ta upp historien igen. Och låta Rachel gå in i ljuset och träffa sin älskade Benedikt igen. Så det är en lycklig berättelse. Och det är därför jag tycker om den så mycket än idag. 15 år senare liksom, sen jag först läste i boken och först upptäckte den i mitt eget hem. Så att jag önskar att ni har haft en riktigt bra oktober och spökig oktober. Och jag hoppas också att ni har tyckt om alla berättelser jag har dragit upp. Som sagt, har ni boken så läs gärna igenom den här berättelsen som den här videon handlar om också, så att ni får ta del mer av information och mer detaljer. Och har ni frågor överhuvudtaget eller kommentarer, skriv här nedan jättegärna. Men jag
vill inte se några hatkommentarer. Jag vill inte se några kommentarer om hur dum eller hur dålig jag var. För de kommer ni kommer att ta bort och bli spännade. Och massa sånt. Så jag hoppas ni verkligen har tyckt om den här oktober månad, spökmånad. Och tyckt om alla andra videos jag har gjort. Den som heter Luna. Så som den med Slenderman. Jag ska försöka göra en till emellan här och den emellan 25 och den 31. Så ni får en berättelse till att höra på. Jag ska bara försöka hitta ett fall om något sånt. Men tills nästa gång vi ses, vilket blir i november någon gång. Så hoppas jag att ni har haft en riktigt bra Halloween. Och bus eller godis. Hej då!